Nu har den stora glädjen att välkomna Peter och Maria Johansson hela vägen från Sörmland. Vi kan väl ge dem en varm välkomstapplåd. Ska bara möblera om lite här så vi kan sitta här. Då så möts vi till ett samtal om tro. Berätta lite, Maria och Peter, om er bakgrund. Var kommer ni ifrån? Var har ni vuxit upp någonstans? Ska jag börja? Det är bra. Börja du, Peter. Jag är från Småländska höglandet och är uppvuxen i en kristen familj där. Och medlem i, ja. Och jag var medlem i en baptistkyrka där och... Så småningom, ja, får jag en lite större familj. Vi var 5 syskon och som sagt var mamma och pappa engagerade i den här församlingen som gick till. Och så småningom så kom det en annan kvinna in i mitt liv, och Maria. Maria kom in i ditt liv, vad härligt. Men Maria, du har ingen kristen bakgrund eller uppväxt på det sättet. Nej, jag kommer ju också från Småland, från Vetlanda. Yngsta barnet av 6. Man är uppväxt med 5 syskon, eller vi är 5. Och jag är uppväxt i en icke-troende familj. Har aldrig gått i söndagsskolan, aldrig hört talas om Jesus överhuvudtaget. Nej. Så det var liksom inget Gud och Jesus och Bibel och konfirmation och så där. Det var liksom inget som var stort i er familj. Jag konfirmerades, gjorde jag. Men det var lite tradition att under den perioden för alla klasskompisar gjorde det och så. Mm. Men jag kan ju se tillbaka på min uppväxt där jag hade stunder där Gud sökte mig. Och på vilket sätt? Ja, det började redan som väldigt liten. Jag låg ofta i gräset och tittade upp i himlen när jag var 5-6 år och pratade med Gud upp i himlen, fast jag hade aldrig hört talas om honom. Sen fick jag spela Maria på en sån här julbudskap i 3:e klass, när det var om Josef och Maria och Jesusbarnet. Och det var någonting där som grep mitt hjärta. Och jag vet att jag frågade mamma väldigt mycket om Gud och Jesus. Men hon sa bara, äsch, du ska inte vara så allvarlig, sa hon. Avfärda livsfrågorna som är rätt stora. Okej. Okay. Hur träffades ni då? Hur gick det till att ni blev ett par? Ja... Vi hade väl träffats några gånger på olika ungdomssamlingar efter Maria varit kristen, strax efter hon varit frälst eller kommit till ett sammanhang och fick ta emot Jesus. Och sen hade vi en konsert i den församlingen jag tillhörde då i, ja, jag tror faktiskt det nästa vecka, 40 år sedan, så stod jag utanför Brumman med min motorcykel, och på den vägen var det. På den vägen var det. Alltså det var ett bra sätt att... Få henne att fastna på kroken. Kanske det, ja. Ja, fint. Och hur blev du kristen, Maria? Om du inte har någon kristen bakgrund eller liksom att det var viktigt i familjen, hur gick det till? Jag tror att det egentligen började med att det kom en kvinnlig pastor som jag klippte på den frisersalongen jag jobbade på, och hon började be för mig. Jag hade ingen i släkten som bad för mig. Och jag visste inte om att hon hade börjat be för mig. Och... En kväll hemma, så jag var väldigt mörkrädd, jag var 18 år och kunde inte sova. Och fick en tanke att mamma skickade med någon sån här gironit, alltså goda nyheters nya testamente. Hade min mamma skickat med mig när jag flyttade hemifrån, trots att hon inte trodde då. Och jag fick en tanke att jag skulle läsa i den sent på kvällen. Och jag läste ut... alla evangelierna på en gång. Och när jag kom till Johannes evangeliet så knäppte jag mina händer och bad för första gången i mitt liv. Och jag bad, Gud, finns du? Så låt mig få sova i natt. Amen. Det var min stora bön. Och direkt så såg jag en bild. Jag såg mig själv ligga i en stor hand. Och sen somnade jag väldigt gott. Men sen dröjde det ända till...
hösten. Tills jag träffade en avfällig tjej på rökrutan på gymnasiet. Jag rökte på den tiden. Vad betyder det för den som inte vet det? Alltså hade hon hade varit kristen, men... Ja, hon hade varit kristen men levde inte längre som kristen. Men hon hade kvar sin tro på Gud och Jesus. Så man kallar henne för avfällig. Men jag berättade för henne att jag hade börjat läsa i Bibeln. För jag hade läst den flera gånger då. Och tro på Gud. Och vad härligt, sa hon. Du vet ju att jag inte längre går i kyrkan. Men om du vill kan jag ta med dig till en kristen konsert. Jättegärna, sa jag. För jag kände ju ingen. Så vi kom in på den här konserten. Och jag fick övertala de här bandmedlemmarna. Övertalade dem säkert en kvart. För att få dem att förstå att jag vill bli kristen och frälst. De trodde inte att det var möjligt att någon bara kunde komma så på en gång. Men jag var förberedd. Jag hade redan börjat min relation med Jesus. Så där samlades vi. Vi tog varandras händer. Och jag fick be frälsningsbönen. Och någonting hände på insidan när jag gjorde det. När jag talade ut att jag vill bli ditt barn Jesus. Och då hände någonting. Och där fick jag min upplevelse att nu är jag kristen. Till mina föräldrars förtret. Men det är en annan historia. Ja, det var lite tufft också i familjen att du blev kristen, eller hur? Ja, det var inte populärt att jag blev kristen. Varför? Vad tror du de tänkte? Tänkte de att du skulle bli konstig, eller vad tror du? Ja, det tyckte de att jag hade blivit. Ja, de trodde det var en sån här fluga så det skulle försvinna efter ett tag, om man säger. Men det gjorde inte. Det var inte så. Nej, jag har inte försvunnit än. Det växer istället. Nej, just det. Det var något där med att internet skulle vara en fluga också, eller hur? Inte riktigt så, nej. Nej, men vad intressant. Så det här blir någon slags livsförändring för dig. Du har inte alls någon bakgrund i kyrkan, men du kommer till tro på Jesus. Du börjar läsa Bibeln, fast du är ganska ung då. Är du i tonårstiden, eller hur gammal är du? Jag var nästan 19, 3 veckor innan jag fyllde 19. Ja. Ja, så du är ändå fortfarande hyggligt ung och seriöst börjar söka efter Gud och läsa Bibeln och så. Och så möts ni och blir ett par. Ja, fortsätt. Nej, men egentligen hade det pågått under en ganska lång tid. Jag hade mått dåligt och det fanns en tomhet på insidan som gnagde. Jag tyckte jag var 18-19 år, jag var nästan vuxen. Jag levde egen lägenhet, jag hade bra arbete och allting. Men ändå fattades det någonting. Jag hade jättemycket vänner. Men det var någonting som gnagde av tomhet. Är det här som är livet? Varför finns jag här? Det måste finnas någonting mer. Och det var Jesus. Det drabbade dig. Fantastiskt. Helt fantastiskt. Vad har ni jobbat med i era liv? Jag vet att det har varit lite alla möjliga grejer. Berätta lite, båda två. Jag är utbildad möbelsnickare då. Men jag har haft eget företag, snickeri, gjort inredningar till offentliga lokaler och butiker och sådär. Vi har jobbat som personlig assistent. Just nu jobbar jag med handikappade, gravt autistiska människor, och samtidigt som jag monterar lite åt ett stort möbelföretag i Sverige. Så att, ja. Det har varit lite blandat. En bredd av arbeten, helt enkelt. Ja. Många olika saker. Ja. Och du, Maria, vad har du gjort? Ja, jag, innan jag blev frälst då, så gick jag utbildade mig till frisör, så jag är frisör i botten. Men sen har jag varit, eftersom mitt liv har kantats med mycket sjukdom och en stor familj, så har det varit väldigt olika jobb som har blivit också. Jag har varit dagmamma och vi jobbade ihop, Peter och jag, 14 år som personlig assistent, platschef. Och sen nu senast har jag haft förmånen och glädjen att vara pastor i 2,5 år fram till sista februari. Så nu är jag frilansande pastor. Så det kan gå. Det är fascinerande. Både hårfrisörska och platsansvarig chef och personlig assistent. Ja, fascinerande. Så arbete, familj, och sen ni har fått många barn också, vet jag. Berätta lite. Ja, vi har blivit välsignade med 6 vuxna barn och 3 små barnbarn. Fantastiskt. Wow. Hur klarar man det vardagsliv med 6 barn? Det är ganska mycket. Vi har 2. Det har varit, tycker jag, en liten utmaning. Hur klarar man 6? Ja,
14 maskiner tvätt i veckan och 21 lite mjölk och 12 brödlimpor. Ja. Ja, det är kanske några som känner igen sig som kommer från stora familjer. Och en del andra av oss kommer från mindre familjer, så är det. Men det går, måste barnen hjälpas åt, eller hur får man då funka? Peter. Jo, men det gör de ju. De hjälps åt med varandra, framförallt tycker jag det har varit så. Ja. Och en del praktiskt också. Men, ja. Ja. Men mycket logistik är det. Mycket logistik. Mycket mjölk i veckan. Härligt. Det låter roligt ändå, tycker jag. Men det måste vara lite kaos ibland också. Ja, det är bra. Sen vet jag, Maria, att du drabbades ju av rätt så mycket lidande också. Det är inte bara så att du kom till tro att det var fantastiskt, utan du drabbades också av sjukdom. Det finns en bok skriven om Maria som kom ut för några år sedan på Sjöbergs förlag, Mitt livs mirakel. Och det är en fantastisk bok. Du har några med dig idag och man kan köpa efter gudstjänsten. Tar den slut så finns den också att beställa på Sjöbergs förlag. En mycket intressant bok. Berätta lite vad som hände i ditt liv. Du har drabbats av sjukdom 2 gånger, ganska dramatiskt. Ja, i mitten, jag var runt 35 år. Jag var ute och sprang väldigt mycket, löptränade 3 gånger i veckan och våra barn hade börjat med på ridning, så vi började också på nybörjarridning, så vi var väldigt fysiskt aktiva och aktiva i församlingen där vi bodde då. Och en natt så skulle jag gå till badrummet och jag kom inte upp och jag förstod att någonting hade hänt med min rygg. Det strålade ner i benet och gjorde fruktansvärt ont. Först så tänkte jag att jag hade fått ett rejält ryggskott med någon nerv i kläm och att det skulle gå över så småningom. Men det gick inte över på 7 år. Utan jag blev sjukpensionär, som det hette på den tiden. Och levde med konstant smärta 24 timmar om dygnet. Förutom en kort period när jag mot alla odds blev gravid. Under graviditeten så lättade smärtorna lite. Men sen kom det tillbaka igen. Och vad hände då? Jag vet, det är ju en lång berättelse. Men du har liksom erfarenhet av lidande. Hur hanterar man det när man mår så dåligt och har en stor familj? Vad gör man? Ja, hur hanterar man det? Jag var ganska under den perioden, kan man säga. Jag fick inte ta en dag i taget, utan man fick ta en timme i taget. Och sen upplevde man det som att jag kunde ju inte vara den mamma som barnen ville ha. Och Peter fick ta väldigt mycket ansvar. Man hamnade i ett slags dåligt samvete, fast att man visste att man inte skulle känna så. Det blev ju också en helt total förändring för hela familjen på alla sätt och vis. Mamma orkade ju inte följa med på Liseberg och Gröna Lund. Och mamma orkade inte ta hem kompisar som skulle sova över. Ja, det förändrades jättemycket. Det blev tufft. Det förstår jag. Sen har du varit med om såna här dramatiska saker. Du är på en gudstjänst med Christer Borg, har jag läst i din bok. Berätta, vad händer? Vi hamnade, får jag bara berätta lite kort innan? Du får berätta. Ja, jag ska försöka vara kort. Men kvällen innan så skulle jag läsa i barnens bibel för vår yngste son. Han som vi kallade för Bonus i magen där då, för han var ju inte tänkt att han skulle bli till. Men han kom. Och Gabriel, han var 5 år, skulle jag läsa om Jairus dotter och kvinnan med blodgång i bibeln som blir helade. Och Jairus dotter får liv igen. När jag läst färdigt så ber jag med Gabriel och så ska jag ge henne en godnattkram och säger godnatt. Och så säger han, mamma, säger han, du säger att Jesus är densamme igår, idag och nu. Så, ja, han är densamme, säger jag. Bra, då blir du frisk imorgon. Så det är ditt lilla barn sa så till dig? Ja. Det gick ju rakt in, en 5-åring, och han sa det väldigt bestämt, lite argt nästan så här. Så vi hade bestämt att vi skulle åka på gudstjänst en vardagskväll, var det, en liten nystartad församling i Eskilstuna.
Och den här mannen, Christer Borg, hade jag aldrig hört talas om. Men när vi kommer dit så säger han att jag kör upplever att det är någon som har ont i ryggen här. Och jag tänkte, det har väl varannan människa. Lite ont i ryggen, det är inte mig, tänkte jag. Men han sa en gång till, jag vill att du kommer fram. Så jag går fram, och när jag går fram så ser jag bara Jesus på korset. Och Christer Borgen lägger sin hand på min axel och ber väldigt lugnt. Och när han gör det så känner jag som en tumme trycks precis där jag har ont i ryggen. Och det var så tydligt så att jag vände mig om och tittade ifall hon står bakom mig. Men det var ingen där. Och jag förstår att någonting händer. Och jag blir så här, jag är inte sån personlighet så jag hoppade upp och jublade, utan jag blev så rörd. Alltså jag var i min lilla bubbla på vägen när vi åkte hem. Peter pratade om praktiska saker och förstod inte riktigt vad som hade hänt efter så många år. Men sen vaknade jag 5 på morgonen, för jag brukade inte kunna sova på grund av smärtan. Och jag vet att jag vaknade och så tittade jag upp i taket. Och så tänkte jag, nej, det kanske inte var på riktigt. Tänk om smärtan är tillbaka. Och så rör jag lite på mig försiktigt och känner ingenting. All smärta försvann efter 7 år. Så, på 1 minut. Och jag testade verkligen sen. Sen fick jag den bästa mustaschpresenten jag någonsin fått. Jag fick ett par guldfärgade löparskor. Vad härligt. Hur påverkade det eran familj, Peter? Jo, men det var ett nytt liv igen. Det var ju tillbaks alltså, till det normala, om man säger. Ja. Det är ju fantastiskt. Och ja, det är verkligen före och efter. Det var ett före och efter. Ja, verkligen. Hur påverkar det dig och barnen, skulle du säga? Det är liksom normalt, men det är som att allt börjar fungera på ett nytt sätt igen. Jo, men socialt och allting blir en helt annan sak. Och det blir och aktivitetsmässigt, och Maria kan vara delaktig. Så är det, ja. Fantastiskt. Blev det Gröna Lund då? Det är frågan, med tanke på det du sa, att du orkade inte innan. Nej, det blev... Lite sånt blev det. Ja. Men du, sen hände ju det där som är så oerhört dramatiskt. Jag tänker, vi har alla erfarenheter, gissar jag, av olika sjukdomar och prövningar och kamper så där i livet. Men något hände ju som var jobbigt 2012. Om jag minns rätt i boken så står det att du helt plötsligt börjar märka att hörseln inte alls fungerar längre som den ska. Berätta, vad händer? Ja, jag hade väl märkt att jag hade börjat tappa hörseln, men jag hade förträngt det lite, för att jag hade varit så otroligt mycket hos många olika läkare med ryggen då, så jag ville inte. Men vår äldsta dotter sa till mig, mamma, du måste kolla din hörsel. Så att jag var iväg vårdcentralen och sen till Kullbergska på hörselkliniken och fick mina små hörapparater, såna här plug-in. Och jag hade en lätt hörselnedsättning. Och jag var positiv till det. Jag tänkte det som glasögon, ett hjälpmedel. Det här ska nog gå bra. Och adionomen sa att vi kallar dig om ett par år igen. Men du får höra av dig, du får ringa. Och det här har vi skrattat åt många gånger. För det var ringa hela tiden, men det blir en annan story. Men till hörselkliniken ifall du får problem med hörapparaterna. Och det dröjde bara 3 veckor, så vaknade jag på morgonen. Och då var det som glasburkar över öronen. Och det var så pass markant skillnad så jag förstod att någonting hade hänt. Så Peter fick ringa och vi åkte dit och det hade försämrats. Och sen höll det på så. Ungefär var 3:e månad så vaknade jag igen. Och så var det likadant. Och efter 1,5 år så sa min adionom att om man omvandlar din hörselhistorik så i procent, så har du tappat 80% av all din hörsel på 18 månader. Och det gick så fort. Så att vi hängde inte med. Nej. Hur påverkar det livet? Peter, berätta. Vad händer då med familjen? Allting blir ju rätt så svårt när man inte har telefonkontakt och allting. Det är ju, och likadant igen då, det sociala. Det är inte så enkelt.
Och till slut så kunde vi ju inte föra ett normalt samtal hemma, utan vi fick skriva på lappar. Och man upprepade sig 4-5 gånger, och när inte motparten hör, så då lägger man ju ner. Man går därifrån till slut, för man orkar inte riktigt hålla på. Så tyvärr var det så. Mm. Så det är riktigt tufft. Och det gick så fort, säger du. 1,5 år så är det liksom... Och då kunde inte du längre, för att så här som vi sitter nu, det skulle inte ha fungerat. Du skulle inte kunna höra så här vad jag sa. Och det gick inte, utan då var det lappar och telefon om dina barn ringde. Vad händer? Ja, det blev ju en resa. Vi fick ju, till slut så, jag hade varit hos flera diagnomer, och vi blev kallade till överläkaren 2014. Då så fick vi skriftlig kallelse. Där stod det ta med en anhörig, så vi åkte dit, Peter och jag. Och då vid det laget så hade jag skrivtolk då, så hon skrev på laptop så jag kunde läsa. Och då frågade överläkaren om jag vet vad ett cochleaimplantat är. Och det vet jag, för min svärfar har det. Han har tappat hörseln efter en cykelolycka. Men tyvärr så fungerar inte ett sådant där cochleaimplantat särskilt bra för min svärfar, så att hon märkte att jag var inte så positivt inställd till en sån operation. Och det är när man får någon sån här, visst är det där? Ja, de opererar in en konstgjord ledning kan man säga, en konstgjord hörselnerv kan man säga. Så det är lite större grej som sitter på utsidan. Och jag frågar henne, du måste göra det här innan det är för sent, sa hon. Vadå, sa jag, vad menar du med för sent, sa jag. Ja, innan du blir helt döv. Och då sa hon att du kommer att tappa all din hörsel inom ett par år. Vilket år var det här? 2014 i maj. Mm. Och vi var chockade när vi fick det beskedet. För att det hade gått så fort. Vi var inte där liksom. Utan vi tänkte justera hörapparaterna lite och sen är det bra. Så att vi satt i bilen och var helt chockade efteråt. Alla möjliga tankar kom. Vad tänkte du, Peter, när du fått höra en sån sak? Ja, men det är ju som Maria säger, vi var chockade, vi var tysta. Vi visste inte riktigt vad man skulle tänka och tycka. Och, jag vet strax efter, när vi kom hem efter den gången, så gick jag bara upp i skogen, satt mig på en stubb och spaste ut i gråt. Jag tänkte, vad ska det här bli? Liksom, barn, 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 alltihopa. Men jag kände... Gud kom där, mötte mig, och han kom med sin frid och en övernaturlig vila alltihopa. Så. Så fint. Och du fick en dröm, eller hur? Ja, Gud är så god. Du vet, han kan tala på många sätt. Och vi hade bokat en utlandsresa till Grekland faktiskt, med halva familjen. Rätt land, säger jag bara. Ja, vi älskar Grekland. Ja, vi var så tacksamma för det. Och just under den här semesterresan så får jag en dröm. En helt vanlig dröm, men väldigt detaljerad. Jag ser mig själv gå in på Kullbergska sjukhuset i Katrineholm. Jag går in på hörselkliniken och så står jag och knackar på dörren till min adjunom. Och hon öppnar och ser väldigt förvånad ut och säger, Maria, vad gör du här? Och så ser jag i drömmen att mina händer zoomas in. Och så öppnar jag händerna och där i ligger mina hörapparater. Och så säger jag, jag ska bara ge tillbaka de här. Och sen var drömmen slut. Men det var otroligt tydligt. Och när jag vaknar så känner jag en glädje och en frid. Men jag tänker inte på att Gud kanske hade gjort mig frisk. Utan jag tänker på att ja, men då ska jag verkligen inte göra den här operationen med cochleaimplantat. För det var hörapparaterna när jag lämnade tillbaka. För det var inte ett enkelt beslut att inte göra operationen heller. Utan det var ju, ja. Så den drömmen och ett bibelord stod jag på. Men under den här resan så upplevde jag... Jag kunde inte vända mig till en kurator eftersom jag inte kunde kommunicera på det sättet som jag skulle vilja. Att läsa och skriva om saker som är jobbigt blir väldigt konstlat. Så jag bestämde mig för att Gud skulle bli
min kurator. Och jag är så glad för att jag tog det beslutet att vända mig till honom. Och när jag gjorde det så kom jag på ett helt annat sätt än under alla dessa år när jag hade gått i bön förut. Jag hade ju levt varje morgon och bett och läst Bibeln varje morgon. Men nu blev det på ett annorlunda vis. Jag kom mycket mer ärligt. Jag utgöt alla mina bekymmer till honom. Och jag talade med honom som jag talar med en vän. Jag läste min bibel, jag lovsjöng och tog de här bönämnena. Och sen kom jag till honom. Och det märkliga var att han svarade. Och han hade så otroligt mycket kärlek att säga. Och så mycket kärlek att visa mig. Så varje gång jag kom ut från min bönekammare så kändes det som Herren hade verkligen lyft mig. Och jag trodde inte att man kunde kommunicera på det sättet med honom. Men han hade mycket att säga. Så att det var som en... Jag längtade efter de där stunderna med Herren. Och jag tänkte, ja, även om jag inte hör, så hörde jag honom. Wow. Så det här lidandet, den svåra tiden du gick igenom, du djupnar på något sätt i din relation till Gud. Eller hur? Det är något som händer med dig. Ja, jag tror att sjukdom, jag tror aldrig sjukdom kommer från Herren. Aldrig. Jag tror aldrig han vill lära sina barn genom sjukdom. Men sjukdom finns ju här i världen. Och när vi drabbas av det, då kan han vända det till någonting gott. Så du, på något sätt fick du en djupare relation där med Gud mitt i denna, kanske just på grund av detta då? Eller? Ja, man kan väl säga att jag fick det. Ja. Ja, ja. Sen började det hända saker då. Och jag tänker på, det går några år och du får kämpa med det här. Det måste ha varit en tuff tid, tänker jag. Med, som familj också. Sen vet jag att ni bestämmer er för att åka på en gudstjänst i Flen i Sionförsamlingen där. Berätta om den händelsen. Den är ju väldigt dramatisk. Ja, jag var inte alls sådär jätteglad att gå på gudstjänsten just den söndagen. Annars hade, vi hade tagit ett beslut att vi skulle gå till gudstjänsten fast att jag inte hörde. För att jag ville bara känna den här att komma inför Herren och träffa andra människor fast att jag inte kunde kommunicera. Jag hörde ju inte lovsången. Jag hörde inte vad de sa i predikan. Och människor kom fram och pratade med oss, men jag hörde inte vad folk sa. Men vi hade haft våra barn hemma. En av våra döttrar hade fyllt år, så vi hade lovat att åka iväg. Som tur är, tack Jesus för det. Så vi åkte iväg. Och det var Per och Abby Åkvist där. De berättade om, de visade film om sitt arbete. Några, de jobbar med mission, va? Ja, de är missionärer i Etiopien. Så då hängde jag med lite. Och sen sitter vi där och du puttar till mig och så pekar du och säger det är förbön för sjuka nu. Och vår grabb, bonus Gabriel, han vände sig om. Mamma, mamma, du ska gå fram nu och vinka och så här. Och jag hade varit framme för förbön jättemånga gånger. Och inget hade hänt? Inget hade hänt och det var jättejobbigt. Alla tyckte det var jobbigt när jag gick fram för förbön igen. Och jag till och med var älskade dåvarande pastor tyckte det var jobbigt när jag gick fram för förbön. För att alla blir ledsna när ingenting händer också. Den här gången när jag går fram så får jag en tanke. Jag är Guds barn. Och så såg jag mina egna barn. Igår, på kvällen innan hade de kommit upp i köket, öppnat kylskåpet. Och så ropar de, mamma, finns det någon mat här? Liksom, unga, vuxna, hungriga. Och så fick jag samma bild när jag går fram för förbön. Nu går jag fram till dig, Gud. Jag går fram till dig, Jesus. Har du något i ditt kylskåp till mig idag? Abby Åkvist kommer fram och jag berättar vad läkaren har sagt. Att du ska bli döv. Att jag ska bli helt döv 2014 och nu hade det gått 2 år. Och det var hårcellerna i snäckan som föll av, så det var en permanent skada. Så det var ingenting man kunde åtgärda. Och du, hade du fattat ett beslut att du ska inte göra operationen? Ja, jag hade gjort det. Men det var inget, jag kände ingen sådär liksom,
och stor tro eller någonting sånt, utan jag hade bara en förvissning om att Gud är god och han kommer nog att hjälpa mig på något sätt, men inte riktigt hur. Så att, och ju mer jag lärde känna Gud som min pappa, desto mer trygg blev jag att han visste allting och skulle ta hand om allting på enda sättet. Kanske att någonstans att det fanns någon tanke att om jag blir frisk, men jag kunde ju inte veta när i så fall, om det var om 1 år eller 20 år. Och jag hade faktiskt en gång sagt till Gud att skulle du göra mig helt bra, då lovar jag att jag ska vittna och berätta om det för din ära. Och för mig var det jättestort att göra det, för jag tyckte inte om att stå inför människor och tala. Så att det var jobbigt att lova det. Men jag går fram och Abby börjar be för mig, och då har jag plockat ut hörapparaterna. Och jag känner Guds närvaro och jag ser Jesus på korset igen. Och jag faller under Guds kraft, för Guds helighet, då kan man inte stå. Utan jag faller helt odramatiskt. Och de ber, och jag hör inte vad de ber. Men jag känner som en varm filt som läggs över mig fysiskt. Sen är, jag är bara salig att få möta Jesus. Så efter ett tag så tar jag hörapparaterna i händerna och sätter mig jämte Peter. Och då har lovsångarna gått fram och ska avsluta mötet med en lovsång. Och det är jättehögt. Och vi har ju text overhead också. Och jag hör ju vad de sjunger samtidigt som jag läser. Och så sitter jag med hörapparaterna i mina händer. Och så kommer vår pastor Daniel fram och så ska han avsluta mötet. Och så säger han, nu blir det kyrkaffe. Det blir svenskt kaffe, inte etiopiskt kaffe. Och jag hör honom och jag sitter och tänker, det här är inte möjligt. Jag har gått fram för förbön och fattar ändå inte vad som har hänt. Och så hör jag mig själv ropa, Daniel, Daniel, jag hör vad du säger, vartenda ord. Och han bara, åh. Och det blir... Jag är helt i min bubbla. Det är helt overkligt, helt överväldigande av alla känslor som finns i mig. Jag känns som att jag ska explodera snart. Och Peter börjar gråta och Gabriel börjar skratta och våra flickor börjar gråta. För de, du fattar på en gång vad som har hänt. För du hade varit med om det en gång förut och du inte förstod vad som hade hänt. Då pratar han om praktiska saker. Ja, men det är helt fantastiskt. Ett mirakel händer. Du får hörsel tillbaka. Hur länge hade du haft allvarliga hörselproblem då? I 3,5 år. Så på 3,5 år hade du inte kunnat sitta så här och prata eller svara i telefon och prata? Eller? Alltså, det var väldigt tysta år. När man inte hör så kan man ju inte kommunicera. Och det blir ett utanförskap. Och sen är det väldigt mycket fruktan som kan komma in när man inte hör. Jag hör inte bilarna, jag höll på att bli påkörd flera gånger. Jag hör inte mina egna fotsteg. Jag hör inte vattnet i kranen. Alltså det är väldigt mycket man inte tänker på. Och sen att inte kunna tala med sina barn i telefonen är jättejobbigt. Man missar den här vardagliga kommunikationen. Och med Peter givetvis, det var ju jättejobbigt att inte kunna kommunicera. Peter, hur var det när ni kom hem och du inser min fru hör igen? Hur var det? Ja, det var fantastiskt. Äntligen kan vi prata. Nej, men det var... Ja, jag kan knappt beskriva det egentligen. Alltså, faktiskt, man lever ju som i en bubbla. Efter en sån här sak så lever man som i en bubbla. Och det är bara fantastiskt allting. Och man inser Guds godhet och Guds storhet. Och vilken makt han har att förändra situationer. Så är det. Det är fantastiskt. Det måste förändra familjelivet väldigt mycket. Ja, framförallt relationen mellan oss. Då. Jag har fått båda de här gångerna när Maria har varit svårt sjuk. Både ryggen och hösten, så att får väl säga det, det har varit som allra tuffast precis innan det här helandet har kommit eller skett, så att
när man kände att man är precis på gränsen till att ge upp egentligen. Alltså, nej, nu måste det hända någonting, nu orkar vi inte längre. Då har det hänt. Då har Gud kommit med sin. Fantastiskt. Ni måste fått ett nytt familjeliv, jag inser det. Och sen så åker ni ut till sjukhuset också, eller hur? Berätta. Ja, det var, jag ringde och skulle beställa tid och det var första gången jag kunde ringa, för jag kunde höra i telefonen då. Och tyvärr så var det en sekreterare som inte jag kände till som svarade. Och när jag ringde så tänkte jag, vad ska jag säga? Ja, jag får säga som det är. Och sa det, jag, det är så här att jag är kristen och jag har varit på gudstjänst och nu hör jag. Jaha. Så. Och sen, ja, det ska vi kolla det grundligt, sa hon. Ja, tack, säger jag, det får ni göra. Och när vi kom dit, för Peter var med mig en fredag morgon, var det i september, så var det väldigt tyst och det var ingen där. Och de brukade vara så väldigt gulliga, de är jätteröra, de kände till oss så väl och kände till problemen som jag hade haft. Så när vi kom så brukade de möta upp, men det gjorde de inte nu, utan det var ingen där. Och vi satt i väntrummet jättelänge och det var konstig stämning. Och så kommer min adjunom och så säger Maria, jag har hört vad som har hänt. Kom med mig. Vad är en adjunom för något? Ja, hon som kollar hörsel och gör hörselkurvorna, alla hörseltesterna. Det som blir underlag till överläkaren att bedöma vad det är för fel på hörseln och öronen överhuvudtaget. Då. Och jag hade haft 3 adenomer, men den här adenomen hade jag haft flest gånger, så vi hade fått fin kontakt då. Så hon gjorde en undersökning som tog 45 minuter istället. Det brukade ta ungefär 35. Och sen sa hon, kom och sätt dig här framför dataskärmen, sa hon. Och så visade hon mig Majs adenom, hörselkurva, adenomkurva. Och denna dagens september. Och så sa hon, ser du skillnaden, sa hon. Ja, jag ser skillnaden, sa jag. Ja, sa hon. Din hörsel är inom normalvärdet, sa hon. Men du har inte full hörsel på diskanten. Men det anser vi vara normalt för en kvinna i din ålder. Så du är inom det som vi kallar normalvärde. Och någonting har skett med din hörsel som inte jag kan förklara. Du kan kalla det ett mirakel. Det säger de på sjukhuset? Ja. Du kan kalla det för ett mirakel. Ja. Hur stor var förbättringen av din hörsel? Har du någon känsla liksom ifrån där du hade varit? Ja, alltså hörselkurvorna var, om man säger jag var gravt hörselskadad. På väg att bli döv. Och nu är det då ja, normalvärde. Jag kan inte säga decibel, utan det får de. Jag vet inte vad man säger i det. Nej, just det. Men en enorm förbättring förstås. Ja, och du har med dig i boken också de här två bilderna. Ja. Där den ena kurvan ligger lågt så och den andra ligger mycket högre. Mm. Så det är liksom ett bevis på att det här har hänt. Ja. Och det går att med läkarintyg visa att någonting har hänt med din hörsel efter förbönen. Ja. Ja. Det är fantastiskt. Ja. Så det är inte bara en sån här fin berättelse att vi bad för någon och det kanske hände något eller något, utan här har det verkligen hänt någonting som man kan kalla för ett mirakel. Helt fantastiskt. Men jag vet också, ni har ju både själva kämpat med hälsa. Hur tänker ni, men det finns så många människor som lider. Hur ska man tänka som kristen? För man vill ju jättegärna be för sjuka. Hur gör man det här på ett kärleksfullt och bra sätt? För ibland kan jag tänka att det blir fel när man ska be för sjuka. Hur tänker du? Ja, för mig personligen så var det jättejobbigt att till exempel att möta min älskade lilla granne som är svårt hörselskadad efter jag hade blivit helad. För jag kände mig skyldig. Varför ska jag bli frisk och inte hon då? Men så tänkte jag, men har det hänt för mig, då kan det hända för vem som helst. För det hände ju för mig på grund av det Jesus har gjort, inte på grund av någonting jag har gjort. Och jag tänker så här, att sjukdom finns i världen och det kan drabba alla. Och det är sant att alla blir inte friska. Men samtidigt, hade inte jag gått fram för 115 gången
då hade jag inte blivit frisk. Så jag tror ändå att vi måste hoppas och tro på att Gud kan och vill ändå. Och är det så att man går fram, för jag vet ju också hur jobbigt det var att få förbön och inte. Att om man ber för någon som är sjuk, se till att den får en rejäl dos av välsignelse och kärlek när ni ber för dem. Så otroligt fint. Det tror jag också är en sån viktig nyckel att komma ihåg, att vi alla behöver kärlek, att vi alla blir sjuka ibland och att vi alla behöver hjälp och varmhärtighet och nåd. Så fantastiskt. Vi är i en brusten värld och vi behöver Guds kärlek, vi behöver varandra. Och vi tackar Gud, jag bara säger det också, vi tackar Gud för läkarvården. Fantastiskt med alla sjuksköterskor och läkare och operationer och mediciner och så också. Det är ingen motsättning, utan tvärtom tänker jag alltid att vi, så fort någon är sjuk så ska vi be. Men det är också fantastiskt med läkarvetenskap och mediciner och sjuksköterskor och allt. Det kan höra ihop. Så att, har du bett för folk sen efter det här som var sjuka? Berätta, hur påverkar det dig? Vi ska snart sluta nu, men berätta. Du har bett för sjuka sen efter också, ja, själv. Jo, men vi har bett för sjuka och vi har sett att Gud har helat. Och det har varit fantastiskt. Det största vi var med om, det var när vi bad för en man som hade fått en tumör i lungan. På 4x4 centimeter var den så stor. Som en golfboll, ja. Och det var flera som hade bett för honom, inte bara vi, men det var påtagligt efter vi hade bett. Han skulle ner direkt till Lund och de skulle fastställa vad det var för tumör han hade fått. Och då gick de ner med en kamera. Och när de gick ner med kameran i lungan så kom det massvis med läkare och sjuksköterskor runt honom. Men han kunde ju inte säga något för han hade ju den här i halsen. Och sen när de avslutat undersökningen så säger de: det fanns ingen tumör. Den var borta. Helt otroligt. Ja, det är värt en applåd. Vi kämpar alla med vårt liv, med vår hälsa, och varje gång någon blir frisk med hjälp av sjukvård, mediciner, läkarvård eller med förbön, så tackar vi Gud verkligen. Vi är så tacksamma. Men till sist, Maria, så säger du: det viktigaste av allt är inte hälsa utan Jesus Kristus. Säg något om det. Du avslutar hela boken med Johannes 3:16. Varför då? Ja, men det är så här att Jesus är ju livet. Alltså utan honom så blir ju allt tomt. Jesus, han har ju sett dig. Han har skapat dig redan innan du ens blev till, så såg han dig. Han tänkte ut hur den du skulle vara. Och hur dina dagar skulle kunna bli tillsammans med honom. Han har förberett ett liv i gemenskap med honom. Och du vet, den där, att känna att man är älskad för den man är. Inte för någonting man gör. Att få uppleva det av han som har skapat oss. Av Jesus själv. Det är så stort. Det finns inget som kan fylla ens inre med sån glädje och frid. Det, livet med honom är på riktigt. Han är på riktigt. Det är inte att man går gudstjänst en gång i veckan. Det är bra att man gör, men livet med honom är att man räknar med honom jämt. I vardagen. Vad man än gör. Att han är med. Och det finns så mycket i honom att utforska. Och han vill välsigna en så mycket med allt det som vi inte ser och hör. Han säger att han har mer än vår öron kan höra och vad vårt ögon kan se. Han har förberett för dem som älskar honom. Det kan vi uppleva här och nu. Så att det är det bästa som jag har gjort i mitt liv. Det är att ta emot Jesus som Herre. Och inte bara som Herre utan som vän i mitt liv. Underbart. Vill du leda oss i bön, Maria? Jag tackar dig, Jesus, att du är på den här platsen. Och vi tackar dig för din godhet. Vi tackar dig att när du hängde på korset, du såg var och en som är här. Amen. Vi
Vi tackar dig att du vill oss väl. Du vill hjälpa oss att vi blir helade och friska. Men du vill också komma med din kärlek på insidan i oss. Jag tackar dig för livet tillsammans med dig. Att det är ett äventyr att gå med dig. Och att det är en trygghet att alltid känna att man är omsluten av din famn. Och jag tackar dig att alla som sitter här idag ska få uppleva att du är nära. Att du är på riktigt. Och att du välkomnar var och en som söker dig. I Jesu namn. Amen. Underbart. Tack så jättemycket Maria och Peter för ett fantastiskt vittnesbörd.